Mitt namn är Linda Shamma och jag är konstnär baserad i Stockholm. Min konst rör sig i väldigt olika forum. Den kan synas i allt från rondeller till museum, till kyrkor, till förskolor, gårdar och på gallerier. Jag kombinerar ju mycket min konst, dels olika tekniker. Jag växlar med tekniker, jag tror att nästan aldrig jobbar med samma teknik liksom från ett fall till ett annat. Så att jag jobbar med olika medier och uttryck och representationsformer. Men också så är jag också verksam i väldigt olika sammanhang. Jag jobbar med allt från biologer till forensiker till ingenjörer. Alltså återkommande teman, det är intressant för man ser ju alltid teman som kommer igen efter det har gått en viss tid. Men ett tema som har varit väldigt liksom, tydligt och påträngande i min konst, det har varit frågan om hybriden, vad som är en hybrid. Och den är inte så lättformulerad. Hybriden är ju intressant på många sätt för att det är ju en både figur och form och företeelse egentligen som visar vad som händer i möten mellan olika identiteter, kulturer, traditioner. Så att hybriden kan man säga liksom ett resultat av möten, och möten brukar ju inte alltid vara så starka möten brukar ju inte alltid vara så friktionsfria. Och just i de här formerna, i de här exemplen när hybriden trädde fram, då är det oftast möten som resulterar i en kollision som sedan då leder vidare till någon slags förhandlingsläge. Och sen efter den här förhandlingen så liksom träder det fram då någonting nytt som både påminner om det vi känner igen, gamla attribut som vi är trygga med, och samtidigt så kommer det nya då, egenskaper som vi aldrig har sett förut. Och då blir vi oftast rädda. Och jag tycker det är väldigt intressant att se, eller att utforska egentligen vad som händer i det där skedet när vi möter det nya och blir rädda. Liksom för det är också först där som vi har tagit ett steg i riktning att formulera det nya. Jag tror att min bakgrund har påverkat min konst mycket. Jag är barn till föräldrar från olika länder. Min pappa var palestinier och min mamma är svenska. Och det har gjort att jag ända sedan barn egentligen har haft ett perspektiv som har handlat om att en erfarenhet egentligen av att vara placerad mellan olika identiteter men också olika kulturer, som har gjort att jag har fått uppleva känslor på många sätt av att vara här och där, nu och då. Och hybriden var ju tidigt ett sätt för mig att formulera då den här slags mellanpositionen. Sen har jag förstått nu att den är mycket mer komplex än så. Och den är också väldigt problematisk eftersom att den inte beskriver blandning utan den beskriver någonting helt annat som är mycket djupare. Och visar egentligen vad som händer när olika former och identiteter möts. Och på vilka premisser då som man kan göra avkall på sina traditioner och inte. Till förmån för den här nya hybrida avkomman. Alltså, det finns ju jättemånga exempel på min konst, hur den har kopplat till temat hybriditet. Och tema säger jag, men egentligen är hybriditet för mig mer ett slags tillstånd. Men det som kanske är tydligast för mig och har varit viktigast för mig genom åren, det har varit att jag odlade fram en levande grodhybrid. Och så att det blev en väldigt, inte bara på ett sätt metafor, men den blev också så verklig att den har blivit, den lärde mig mycket och den fick mig att ställa många nya viktiga frågor som handlar om när erkänner vi en identitet och vad har namnet för betydelse? Ska den här grodan då, som i det här fallet togs fram, få bli en egen art eller inte? Ja, jag tror att hur man känner att av den skrämmande sidan av hybriden, för hybriden har ju många sidor, eller flera sidor. Dels kan den vara allt vi vill för att vi inte har formulerat den. Den kan vara fascinerande och exotisk och vacker, men den kan också vara väldigt skrämmande och monstruös och obehaglig. Jag försöker med min konst också att utforska det, och det syns i vissa fall på mina arbeten också, att de rör sig framförallt i situationer, det kanske inte alltid är idag, framförallt inte när jag jobbar med förskolearbeten och så, att de är direkt skrämmande, men de ställer ändå frågor om vad som är normalt och inte, och de ligger på gränsen, och det i sig kan vara skrämmande. Exempel på offentlig konst är kamelälgen, är en väldigt populär skulptur som jag har gjort, som många har olika relationer till, och det tycker jag har varit jätteroligt. Jag är glad att jag gjort den, för den är en väldigt tydlig symbol. Dels för mig och min konst egentligen.
Men också så vänder den sig utåt som många andra av mina arbeten i det offentliga rummet också gör. Och det är en helt annat sätt att det ger en helt annan typ av återkoppling som jag tycker har varit jätteviktig. Så kamelen den är viktig på många sätt, men jag har också haft väldigt mycket. Det har varit en utmaning för mig att göra en så slags folklig skulptur som den faktiskt är och har blivit. Jag ser väldigt många utmaningar med konsten idag, framförallt den offentliga konsten som jag tänker man skulle kunna utmana den mycket mer. Men också återigen liksom att göra konst som inte är antingen eller. För det är ofta så man pratar om allt egentligen, men också konsten. Att den blir antingen konceptbaserad eller icke-konceptuell. Eller den är dekorerande eller dekorativ. Eller å ena sidan, å andra sidan provokativ. Men jag tänker att den kan vara både och. Och nu är jag där igen och liksom lägger in mina förhoppningar i hybriden som kan vara allt man vill för att den inte är formulerad. Men jag tror att det handlar väldigt mycket om det. Att försöka se liksom, också kritiskt förstås på vilket sätt man faktiskt kan anta flera perspektiv samtidigt och när det går och när det egentligen inte går. Hybriden är ju en viktig figur, inte bara för mig och min konst, eller konsten överhuvudtaget, utan det är en figur som också är viktig i dagens samhälle. Inte minst när det kommer till det politiska klimatet som vi står inför idag. Hybriden visar ju också vad som händer när vi möter det främmande, det skrämmande. Det hänger ju liksom ihop där med skrämmande och främmande på många sätt. Och hybriden blir ju en möjlighet, metaforiskt förstås då, att prata om det här svåra som vi inte gör idag. Framförallt inte i Sverige, där vi inte alls har utvecklat en vokabulär som gör det möjligt att beskriva olikheter. Jag kom till ett läge nu för inte så länge sedan där jag tänkte att nu ska jag lämna hybriden. Jag har skrivit en artikel om hybriden och sammanställt allt som jag har kommit fram till med hybriden. Och då efter det så kände jag att nu är jag klar med det här. Jag vinkade hej då. Men sen nu, bara för några veckor sedan, så satt jag mig och skrev igen och då kom jag tillbaka till den här hybriden. Så att nu är jag där och ska formulera nya aspekter av den hybrida formen. Min största utmaning som konstnär är att jag tror att det finns många utmaningar. Dels att det är viktigt att inte göra liksom läsningen av sina arbeten innan man har gjort dem på något sätt. Att försöka jobba förutsättningslöst. Och det är svårt på många sätt, både praktiskt och även mentalt. Att ha ett stort utrymme ändå för att den konstnärliga processen kan leda till saker man inte har en aning om och teman och frågor man inte alls har föreställt sig. Att inte vara för instängd i en viss idé om vad jag ska göra. Det är en viktig utmaning. Sen finns det andra utmaningar också som handlar om att försöka förstås att göra konsten möjlig där ute. För att det finns fortfarande många traditionella föreställningar kring konsten som gör det svårt att jobba fritt med konst idag. Så att det finns många utmaningar.